Ja, hej och välkomna då till kursen grundläggande programmering. Då. Idag har vi bara en kort introduktion, eller kort och kort, den är i alla fall på 45 minuter. Det som i princip jag ska prata bara om idag, det är liksom kursupplägget och så här, vad vi i kursledningen förväntar oss av er. Sen så den första riktiga föreläsningen, den sker imorgon då. Sen var det 13:15 på tisdag. Sen har vi ytterligare en föreläsning på torsdag. Sen är det bara en föreläsning i veckan i princip. Men sådana där små detaljer, det kommer vi ju till, va? Precis som, jag vet inte, Johan har väl pratat om det, misstänker jag, på andra. Annan typ av information, men uppropsrätt. Det är materialet som vi kör i den här kursen och ja, i princip alla kurser som ni kommer läsa inom era program. Helt fritt att använda. Vem som helst får kopiera och förändra och göra allting sånt där. Vi har någonting som kallas en Creative Commons licens på allting som vi producerar och gör. Så det är fritt fram att använda. Så allting är öppet. Själva kursen då, har vi ett gäng personer här då som är inblandade i det här. Det är jag, Mats Lock, som är då huvudkursansvarig. Sen så har vi Johan som ni redan har träffat, han är kursansvarig också, för vi kör alltid, på de flesta kurser i alla fall, att vi har dubbla kursansvariga. Sen så har vi Jakob som en del av er, eller har alla träffat, vet jag inte. Och sen så har vi John också dessutom, de där tre herrarna, de sitter i andra rummet intill det här och kontrollerar och, allting så att det blir bra. Eller det är Johan som gör det, de två andra rullar väl tummarna. Frågor om ni har det under tiden här nu då, vad ska ni då ställa dem? Ja, ni som är här på campus, ni kan ju såklart räcka upp handen bara och hojta till och ställa frågan och så har jag väl förhoppningsvis någon form av intelligent svar, va? Ni på distans, hur gör ni då? Jo, ni går in i kursens Slack-grupp och ställer frågorna där. Gör det inte i Live Coding TV, för då får Johan arbeta i onödan, för då är han tvungen att skicka över de frågorna från Live Coding TV till just kursens Slack-grupp. Så Slack-gruppen är den som ni använder när ni ska ställa frågor och jag försöker hålla koll på den där så om det droppar in någonting under föreläsningen. Men det är vi fyra hur som helst som driver den här kursen, driftar den här kursen. Ni kommer träffa på oss alla i olika sammanhang, handledningssituationer. Är det ju vem som helst av oss fyra som ni kan träffa på. Eftersom vi roterar lite det här så att oftast är det väl Johan och John som sitter på distans medan Jakob och jag tar hand om campusstudenter. Men det kan vara lite allt eftersom hur behoven finns någonstans också. Sen har vi de muntliga examinationerna. Då springer ni på oss också eftersom vi har muntliga examinationer i den här kursen och då måste ni ju prata med någon ur kursledningen och då blir det antingen mig, Johan, Jakob eller John ni springer på. Det vet ni aldrig innan vem det är som ni kommer springa på. Vi försöker alltid se till så att det är olika personer i kursledningen som examinerar er för de olika examinationsuppgifterna. Så det är inte bara jag som träffar Kalle eller Stina eller vem det nu än är, va? Och sen så är det ju lite det där med att kursledningen är de gudar då. Ja, faktiskt är det nästan snudd på att vi är det, men vi kan ju inte allting då. Är det ju någon som har, någon tänkare som har sagt då, he who can does, he who cannot teaches, va? Så jag kan väl ingenting enligt det där då, men ja, lite kan jag väl ändå, va? Eftersom jag undervisar och därför så tycker jag det är ett bättre citat, det som är lite längre ner här som någon okänd, inte jag, som har hittat på det. Those who can do more teach istället. Va? Den tycker jag är lite bättre. Med det här sagt då, betyder det helt enkelt, okej, jag kan inte allting, Johan kan inte allting, Jakob kan inte, Leiter kan inte heller, eller jag, John. Vi kan en hel del och de frågorna ni har, de besvarar vi. Kanske inte med en gång. Och som jag menar, det dyker upp någon fråga här på föreläsningen som inte jag kan svaret på. Då försöker jag ju inte slingra mig, va? Utan då talar jag om att det där vet jag ingenting om. Jag kommer återkomma med ett svar vid nästa föreläsning.
Och sen har vi kursens mål. Och de här första 8 punkterna, de är som klippt och skurna ur, eller kopierade i alla fall, ifrån kursplanen då. Och det är alltså det som ni ska kunna. Det är de här 8 målen som vi ska se till så att ni på något sätt uppfyller. Så att ni kan få ett slutbetyg i den här kursen då. Och nu finns det en massa konstiga begrepp och ord här, va, som ni, de flesta av er inte förstår någonting av egentligen än. Men om 9 veckor kommer ni göra det, för om 9 veckor så är kursen slut. Och de här målen, vad syftar de till då? Jo, ni kommer alltså efter den här kursen kunna skriva enklare applikationer i JavaScript. Ni kommer inte bli fullfjädrade programmerare. Det blir man inte efter 9 veckors studier på halvfart. Men lite kommer ni att kunna, för att ni ska kunna gå vidare och lära er nya språk, ytterligare nya tekniker inom det språket som vi kommer att använda oss av i kursen, nämligen JavaScript. Så det är det som är målet med kursen, och de här 8 målen som vi på det ena eller andra sättet kommer att examinera. Och det gör vi genom att använda oss av 3 examinationsuppgifter som vi ni redovisar muntligen för oss då. Då måste man ovillkorligen delta på. Okej, varken Johan, jag eller John eller Jakob tycker det är roligt att sitta och skriva massa material, tror det eller ej. Det finns ju de som är så väldigt mycket bättre på det här. Och det är den här kurslitteraturen som vi har valt. Jag har ändrat på ett ord här faktiskt från förra årets presentation som Johan höll då. Då stod det en bra bok. Nu har jag skrivit dit en hyfsad bok. För den är inte bra, den är bara hyfsad. Och då är det en jäkla tur att den är gratis. Så man kan köpa den i tryckt format. Och då får man väl pröjsa en sån här 200 spänn eller någonting sånt för den. Jag har inte koll på den. Jag har inte kollat i år vad den kostar. Men den finns ju fria tillgå vid den här länken då. eloquentjavascript.net. Och där finns hela boken. Som i morgondagens föreläsning, då kommer jag prata om Values, Types and Operators. Okej, kursen är på svenska men kurslitteraturen är på engelska. Ni kommer inte ha en enda svensk kurslitteratur, ni som läser på att programmera programmet i alla fall. Och säkert inte UDM heller. Men Values, Types and Operators, det kommer jag väl säkert att prata om imorgon. Ni behöver ju inte köpa den här kurslitteraturen som sagt. Vi tar samma exempel som Johan tog förra året. Ja, man kan ha ju papperskopian på den här boken och då står det bara rakt upp ner som det här. Men kör vi den här online-varianten, då finns det lite andra alternativ också som man kan göra. Då kan man gå in och förändra kodexemplen som finns insprängt i texten och så kan man begära att köra den här koden. Det enda som händer här egentligen på, där det står en etta framför 100 plus 4 gånger 11 där, det är väl att den räknar ut det på något sätt, men den presenterar inte på något vis. Däremot när jag skrev konsol.log och sen så inom parenteser så skickar jag med lite information mellan de här parenteserna, då kommer det ut hej hopp helt enkelt. Så här kan man gå in och läsa koden eller läsa texten som finns i boken och så kan man börja fundera när man kommer till kodexempel. Undrar vad som händer om jag ändå gör den här förändringen? Okej, då kan jag gå in och ändra direkt här i boken och provköra koden. Ja. 21 kapitel.
Vilken tur att vi inte ska plöja igenom 21 kapitel på 9 veckor. Utan det som vi ska hålla på med här i princip i alla fall, det är ju fram till och med kapitel 11. 1 till och med 11. Boken tycker jag den är bra, de första kapitlen, och mindre bra, med andra ord hyfsad då, på den senare delen. Men det finns massa andra källor också som vi genom kursens gång här kommer att ge er länkar till via kursens webbplats. Så det här är inte den enda källan till kunskap som vi kommer att använda oss av under kursen. Utan det finns så mycket många fler som är duktiga på att skriva artiklar, böcker, vad nu än må det vara, blogginlägg eller något sånt där, va? Som vi kan länka till, där ni kan hitta just den specifika informationen som ni kanske är i behov av. Men ni ska ha en bok att läsa hur som helst. Om det just är den här boken eller JavaScript eller inte, det har jag inga synpunkter på. Men en bok som handlar om JavaScript ska ni ha hur som helst. För att ni ska kunna få en röd tråd och förstå det här på ett bättre sätt och få ett enklare inlärning. Det är som sagt inte hela boken utan kapitel 1-11 som kommer att användas då. Jag kommer inte att skriva några sidor, några inlägg eller någonting sånt här som handlar om att så här använder ni konsollogg och sådana grejer. Det står ju i den här boken och det står på massa andra ställen också. Men det är det som ni kommer att ha att läsa hur som helst. Och upplägget då när vi har behandlat kurslitteraturen färdigt ännu då. Traditionellt sett, i alla fall när jag pluggar en gång i tiden, då pluggar man 10 veckor. 10:e veckan var alltid tentaveckan, så då pluggar man inte vecka 1-8 och så slet man som FN. Vecka 9 och så gick man upp och körde på tentan sen vecka 10. Nej, man klarade tentan vecka 10 i regel. Men det där är inget bra sätt att plugga, va? Det är ett mycket bättre sätt om man kontinuerligt blir examinerad, och det är precis så vi vill göra och gör i den här kursen. Så istället för att vi kör all teori de första 8 veckorna och sen har vi en examinationsvecka vecka 9, så gör vi inte så, utan vi delar in den här i 3 olika delar. Så den första delen tar vi examinera efter 4 veckor. Den andra delen efter ytterligare 3, det vill säga 7 veckor in i kursen. Och sen den sista examinationsuppgiften ligger den sista veckan. Så här är det kontinuerlig examination. Då måste ni med andra ord kontinuerligt jobba i kursen. Och då kommer ni att lyckas i mycket större utsträckning än om vi hade valt att ha all examination den sista kursveckan. Hur kommer ni då vidare? Ja, egentligen, men okej, vi har föreläsningar då. Och det är 7 stycken som vi kör 2 timmar. Det här är ingen föreläsning. Första föreläsningen är imorgon. Utan en vanlig introduktion det här. Och det är 2 timmars pass som gäller. Så det är 2 gånger 45 minuter plus 10-15 minuter. Så jag brukar alltid dra över. Sen har vi någonting som heter peer instructions. Har det nämnts någonting under dagen om peer instructions? Okej, okay. I kursen har vi peer instructions. Och det kommer väl att vara den första vecka 4 tror jag eller någonting, alltså i kursen då. Det är 2 stycken som ligger inlagda, en för den första delen och en för den andra delen. Och sen så har vi då någonting som vi kallar då handledningstillfällen. Har ni frågor runt omkring koden som ni ska skriva sådana här saker? För jag menar, ni kommer ju jobba med ett gäng övningsuppgifter här som är alltså förberedande inför examinationsuppgifterna. Övningsuppgifterna är inte examinerande, det vill säga det är upp till er själva om ni gör dem eller inte, men gör ni dem inte då kommer ni inte klara examinationsuppgiften. Och examinationstillfällen, det är ju 3 stycken, och då är det alltså ett muntligt examination som varje kursdeltagare får då 3 gånger 30 minuter. Och det är enskilt muntlig examination, så det är inga sådana här grupptentor eller gruppexaminationer på något sätt, utan det är enskilt som var och en får i 3 gånger 30 minuter med någon i kursledningen. Så har vi några viktiga datum och tider. Jag menar, den här kursen går på campus, den går på distans.
Måste jag vara här varenda föreläsning? Måste jag vara här varenda handledningspass? Då? Nej, det behöver man ju inte vara. Men är man en bra student och vill lyckas i sina studier ser man ju till att man är här så mycket som möjligt i de här lokalerna eller sitter online och lyssnar på det här live. Då blir det gjort. Och blir saker och ting gjort, då blir det bra. Övar vi tillräckligt mycket på saker och ting så blir det excellent till och med. Alla datum och alla tider som du har kursen, det hittar du schemat via kursens webbplats. Så hittar ni kursens schema, inte ett personliga schema. Och sen gäller det att vara aktiva. Gå på en föreläsning och sitta och sova, det är liksom inte så smart att göra det, va? Eller sitta med sin telefon eller vad sjutton man nu håller på med. Utan man ska vara aktiv under läraktiviteterna. Oavsett om det är en handledning, om det är en föreläsning, om det är en peer instruction eller om det är en examination. För examinationer är lärande moment det också. Och peer instructions, det är ju rätt så bra att vara med på dem. För de är förberedande inför de muntliga examinationerna. Så peer instructions är inte obligatoriska. Men för att det ska vara någon finess man har dem överhuvudtaget så ju fler desto roligare. Jag menar, ni kommer ju att delas in i grupper på något sätt, sitta och diskutera och om ni nu har svarat fel på någon fråga och sen så får man rösta på nytt igen via den här appen som finns i telefonen. Men ja, det där återkommer vi till längre fram i kursen. Det som är definitivt obligatoriskt om man siktar på att få ut ett slutbetyg på den här kursen då måste man ju vara med på de muntliga examinationerna. Och det ser vi här om 4 veckor då så har vi den 19 september. Till och med den 20 september så kommer det vara möjligt för er att boka tider under någon gång här, va? En halvtimme får ni då. Så då får ni boka in er på en tid. Så det första examinationen 19/9 till den 20/9. Det är måndag tisdag. Där måste ni se till så att ni på något sätt kan delta i den här examinationen. Ni som är på campus, vi gör det, samlas upp i vår korridor. Får ni vänta utanför respektive kursledares kontor. Det kommer mer detaljerad information runt omkring där. Men ni måste vara här alltså som campusstudenter. Det går inte för en campusstudent att examineras på distans. De som examineras på distans, där kör vi det via Skype. Efter att det blir bäst kvalitet på saker och ting då. Allt som sagt, där kommer vi, ju närmare vi kommer här så blir det mer information runt omkring det här. Men det är viktigt som sjuttsingen att ni bokar in de här dagarna redan nu. Tiderna har inte riktigt bestämt när vi ska ta och lägga ut egentligen. Det blir ju i närheten, alltså vecka 4 där, som de här tiderna kommer att läggas ut. Det kommer bli tillräckligt med tider för alla så det är liksom inte som så att det kommer att saknas tider för det. Andra examinationstillfället för examinationsuppgift 2, det är den 10 till och med den 11 i 10. Och sen så har vi den avslutande examinationsuppgiften 2 veckor senare, 24/10 till och med 25/10. Sen så ser ni att det står med lite grått efter respektive tid här, va? Det har alla varit som så att det inte är någon som har av någon anledning inte har kunnat examineras. Eller liksom så att man blir underkänd på examinationen. Då ska man få ett nytt examinationstillfälle. Och det är som de här gråa tiderna är för någon. Det är alltså om examinationstillfällen. Eller förnyad examination som det heter på fikonspråk. Om man går in och läser i papper och sådana grejer. Så de här gråa sakerna, det är alltså förnyade examinationer. De ligger i regel sådär 10 dagar efter ordinarie examinationstillfället. Sen då, om man har missat båda de här två. Till exempel både den 19/9 där och sen den 3/10. Ja, då är man välkommen nästa gång kursen går då. Så se till och klara av de här examinationerna, alltså, för annars blir det rätt så hopplöst fortsättningsvis eftersom den här kursen, grundläggande programmering, den är grundläggande för alla de andra kurserna ni kommer att läsa. Och är det som så att ni inte godkänner den här kursen då kan det vara som så att ni inte har rätt
förkunskaper inför kommande kurser. Då får ni inte läsa de kurserna helt enkelt. Så se till att klara av den här kursen, om det är så det enda ni gör. Frågor inte kring de där med tiderna? Johan, det där fattar inte jag. Det får du ta och skriva en gång till vad du menar. Hur bokar man den muntliga examinationen? Det gör man via den via kursens webbplats där det kommer ut helt enkelt en länk som nu leder till ett formulär där ni fyller i en tid. Och så registrerar ni på den tiden. Konstigare än så är det inte. Okej då. Något att reflektera över. Education is not received, it's achieved. Det betyder helt enkelt, jag kan inte lära er något. Inte Johan, inte Jakob eller John heller. Ni är tvungna att lära er själva. Det är det som det första citatet handlar om. Va? Det enda vi kan göra är att göra förutsättningarna optimala för er för att ni ska kunna lära er de här sakerna. Så att ni uppnår kursens mål som jag pratade lite om tidigare. Va? Och för att man ska kunna göra de här sakerna, då måste man ju delta aktivt. Alltså learning is not a spectator sport. Ja, det är inte bara att sitta passligt och titta va, och jubla med jämna mellanrum om det är någonting att jubla åt, det vet jag inte. Men man måste vara aktiva och verkligen vilja lära sig de här sakerna. Då går det bra. Och sen sa jag väl, don't be afraid to ask questions, don't be afraid to ask for help when you need it. I do it every day, bla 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 bla. Barack Obama. Han är ju politiker, amerikan, det är därför det är mycket längre det citatet än de övriga där uppe va. Så fråga, det är det handlar om va. Vi svarar när vi kan svara. Annars så svarar att vi inte kan svara och får återkomma med ett svar lite senare. Men man måste jobba lite på egen hand va, för det går inte liksom att sitta här som fågelungar och tro att vi kan trycka i en massa kunskap, för det kan vi inte. 20 minuter kvar. Jag ska försöka låta bli och dra över idag, för Speak skulle väl dra iväg med campusstudenter va, och ha någon fixa en massa kort och sådana grejer. De skulle komma hit i tre va. Del 1, 4 veckor, vecka 35 till 38 kalenderveckorna. Och sen så vad behandlar då den första delen då? Jo, det är några myskord här, värden, typer, operatorer, uttryckssatser, variabler och så vidare. Kurslitteraturen 1-5, det är det som vi kommer syssla med under 4 veckors tid. Och är man en bra student som vill bli en bättre programmerare, då gör man ju som så att då tar man ju och läser igenom kapitel 1-5 i kurslitteraturen innan föreläsningarna. Då har man väldigt mycket enklare att hänga med på föreläsningarna. För då förstår man alla, då kan man fokusera mer på detaljerna istället för att, ja, där man inte förstår kanske helheten. Så läs kurslitteraturen innan. Så det är bara hem och plocka upp den här online-varianten och sen börja läsa kapitel 1 och kapitel 2 och sen så somnar man och sen så gör man det man ska och sen så får man väl fortsätta med kapitel 3 och 4. Sådär. Och sen ska man inte vara rädd om man inte förstår exakt vad det är som står där. För ju fler gånger man hör de här olika begreppen och sådana grejer, vad det är för någonting vi kommer att prata om här då. Ja, det blir enklare med tiden ju fler gånger man hör det och ser det i olika sammanhang. Men det är lätt 4 veckor i alla fall. Och den fjärde veckan här, det är alltså examinationsvecka. Del 2, 3 veckor. Då handlar det lite mer om objektorienterad programmering med hjälp av JavaScript. Egenskaper, objekt, egenskaper, metoder, prototyper, arv, överskuggning, polymorfism, vad det nu är för någonting. Buggar, felhantering samt reguljära uttryck. Kurslitteraturen 6-9. Och här är kurslitteraturen rätt så svag, så därför ska vi försöka hitta lite schyssta, eller länkar är väl alltid schyssta, eller oftast är de ju det, men till något schysst innehåll då, som kan ge stöd åt det som boken tar upp här, kanske på ett mindre bra sätt.
Och vi kommer ju köra nu då JavaScript då, enligt JavaScript 2015. Det kommer en ny standard, jag tror det var i oktober 2016. JavaScript 2016, men den kommer vi inte att köra på, utan vi kör på JavaScript, eller ECMAScript 2016, ES2016, och vad man nu kallar det för något, ES6 och allt möjligt. Boken, den är nog ES5 tror jag, ECMAScript 5, alltså standarden som gäller för JavaScript. Tredje delen, det är bara 2 veckor och i princip så har vi gått igenom allt det som jag behöver ta och gå igenom för att man ska kunna köra slutexaminationen. Det enda som saknas där, det är någonting som man kallar om moduler. Och det är kurslitteraturen 10-11 där. När man ska på något sätt paketera ihop, alltså jag vill kanske inte ha min applikation bara i en enda fil, utan den ska vara i 5-11 filer istället, eftersom den är så fantastiskt stor, min applikation. Och hur ska man hantera det där då? Ja, man får dela upp det i moduler då. Det är det sista som vi tar upp här då, inför examinationsuppgift 3. Så 3 delar, 3 examinationsuppgifter. Inte all examination i slutet på kursen, utan efter 4:e och 4:e kursveckan, 7:e kursveckan och 9:e kursveckan så ligger alltså muntliga examinationer som man kan anmäla sig till så småningom via kursens webbplats. Kommer en fråga här. Vilket program kommer vi att koda i, eller tar han det snart? Ja, nu tar han det snart. Ja. Det här är den utvecklingsmiljön som vi kommer ta och jobba i här nu då. Vi kommer att använda oss av en utvecklingsmiljö som heter Webstorm 2016. Ett företag som heter JetBrains som tillhandahåller det här gratis till oss. De är inte buskablyga de här, utan det är den smartaste JavaScript IDE, Integrated Development Environment, utvecklingsmiljön. The smartest JavaScript IDE. Det är tillräckligt bra i alla fall för att vi ska välja att använda den här kursen. Så det första man behöver göra här är ju att ladda ner det här, va? Och sen så finns det då för OS X, Windows och Linux. Så oavsett vad ni sitter på för något operativsystem på den enheten som ni vill använda för att utveckla JavaScript-applikationer, så finns det väl ändå en variant här som passar. För det är väl ingen annan som sitter på något annat operativsystem, va, än något av de här 3. Och det är bland annat därför som jag har valt den här utvecklingsmiljön, eftersom den fungerar just på OS X och Windows framförallt. Och sen så finns det ju som bonus då på Linux också. Måste man betala för den här då? Ja, är man inte smart så betalar man för den, och då kostar den tydligen 130 euro per år då. Men eftersom ni är studenter, så för studenter och lärare så är det gratis, va? Så det som ni behöver göra då, det är ju att tala om då att ni minsann är en student. Men det finns det handledningar eller guider som visar hur ni gör allting sånt här, va. Där ni anmäler och talar om att ni är en student. Och ni gör ni helt enkelt med att bara tala om att ni har en studentepost. Sen så känner de igen lnu.se, då vet de, aha. Det där är en godkänt lärosäte, så därför så får ni en nyckel som är giltig under 1 år. Så ni fritt kan använda alla JetBrains produkter. De har ju några till, en webbstorm, POP-storm och Python och Ruby och ja, några stycken. Så det är det som vi ska använda oss av som editor, eller rättare sagt, jag kommer att köra under föreläsningarna, de lösningarna som finns publicerade, där kanske det kan skina igenom lite att man har använt Webstorm och man har plockat fram de där lösningarna. Alla de guider som finns, de är skrivna för
eller alla de guider som finns, de är skrivna just för Webstorm. Är det som så att ni väljer ett annat ID, en annan miljö att sitta och utveckla de här applikationerna i? Fine, bra, men då sitter ni där. Om ni nu kör fast på något sätt, för då kan inte vi hjälpa er. Utan håll er till Webstorm så kanske vi förhoppningsvis kan hjälpa er i alla fall. Okej, JavaScript, vad har man det till då ursprungligen? Det ska jag prata om lite imorgon. Alltså, men det var alltid någon webbläsare som man behöver ha, va, för att man ska kunna köra JavaScript. Nej, det behöver man inte, för vi ska inte hålla på med någon webbläsare överhuvudtaget i den här kursen. När vi skriver våra applikationer i alla fall. Vi skalar bort det, utan det tar vi upp i fortsättningskursen till den här klientsidebaserad programmering då. Ett DV022, utan istället så ska vi då använda oss av Node. Som man måste installera på sin dator då för att man ska få saker och ting fungera. Det finns guider på det här. Men det som jag vill extra trycka på här nu då, det är att vi ska inte köra på 4.5 LTS. LTS, det står för long time support, va? Ja, jag för att det är så. För den är nämligen inte för den senaste JavaScript-versionen fullt ut, utan de är tvungna att slå på en massa flaggor och sådana här grejer. Det vill vi inte hålla på med. Så därför så ska vi köra på version 6.4.0 då, current. Alltså den är inte riktigt beta, men det är ingen LTS, va? Men nu kommer en ny LTS här i oktober, tror jag det är. Och det är ju princip då 6.4.0 som den kommer att komma i oktober. Så därför så tror jag det är riskfritt att använda den här. Och då kan vi använda alla nya funktioner som finns enligt ECMAScript-standarden 2015. Som lätt och klass och lite sådana här andra nyheter som finns. Och det är det vi vill göra. Vi vill försöka alltid att använda de senaste versionerna som finns ute som är stabila. Ja, det finns ju ett schema där som jag var inne och läste på häromdagen. Då kan man se att den där version 6, den är på gång. Väl, eller ser jag fel här nu då? Ja, den startar den 1 oktober. Hur som helst. Sen så finns det ju nya varianter som rullar på, för det kommer ju en ny ECMAScript standard version 7. Och då kommer det ut en ny version av det här, men vi kör på den här i alla fall som är current här då, version 6.4.0. Då kan man utan hinder köra allt det som tar upp under föreläsningen. Det finns ju en massa kodsnuttar som redan är skrivet, va? Och de är ju bra för man kan hantera på någonting på något bra sätt. Det är det som man har NPM för, och det står inte för Node Package Manager. Utan det finns det... Jag läste, det fanns ett blogginlägg på. Är man högerhänt och håller på ett amerikanskt 104-tangentes tangentbord? Om man då använder sig och kan skriva det här på ett bra sätt då, så går det väldigt fort med höger hand att skriva NPM och så ett bindestreck då. För när man har skrivit NPM färdigt, då ligger alltså ringfingret i princip rakt över bindestrecket. Det är därför som det heter NPM och ingenting annat. Allting annat efterhandskonstruktioner. Det där följer med när man installerar Node.js. Den senaste varianten brukar det vara i alla fall. Så, schysst, då har vi Webstorm där vi ska sitta och skriva vår kod i. Vi kör våra applikationer även från Webstorm med hjälp av Node.js. Och sen filerna som vi skriver, vad ska de ta vägen då? Ja, men ni ska ju så att säga skicka in saker och ting till kursledningen, va? Ni kanske sitter på en dator här på campus till exempel. Och sen så sitter ni på någon annan dator någon annanstans och en tredje dator på ytterligare något ställe. Och sen så gäller det att ha med sig koden överallt, va? Och det kanske är som så att ni sitter och jobbar och sen så råkar ni göra fel. Hemska tankar, det har ju aldrig hänt mig.
och så behöver man backa tillbaka då liksom till någon tidigare version av skötsen. Allt det här suttit och jobbat med i 3 dagar, det är bara slänga papperskåren. Jag behöver återgå till koden så som den såg ut i fredags. Vi behöver versionshantera vår kod och det är det som vi använder Git till. Så med hjälp av Git så kan vi versionshantera vår kod och sen så behöver vi något ställe att ha det på också då som vi använder oss av det som heter GitHub som är en molntjänst som så att säga där vi kan trycka upp alla våra filer och sen så kan vi gå och sätta oss på vilken annan enhet som helst och plocka ner de där filerna på det stället. Då får vi en backup, vi får versionshantering, vi kan gå tillbaka, ni blir spårbara i er kod. För det duger ju inte för att alltså när ni till exempel examinationsuppgifterna så duger det ju inte bara att dyka upp och redovisa 453 rader kod. Ugg vad duktiga jag är som har sprutat ur med det här på en timme va. Utan vi vill ju följa er progression och därför så har vi krav på att ni ska ha ett visst antal commits som det heter. Liksom. Alltså att ni ska skicka in massa olika tillägg hela tiden till er kod va. Då kan vi säga okej. Nu har den här personen jobbat med den här koden under 2,5 veckas tid. Har gjort commit ungefär varannan dag och man kan se hur applikationen växer fram. Och då kan vi på en större sannolikhet sätt säga att aha, det här har inte ni kopierat till utan ni har faktiskt suttit och skrivit den här applikationen. Så det är superviktigt att använda Git, göra regelbundna commits och sådana här saker. Men det kommer vi till. Jag ska inte ha någon logg utsträckning, men JavaScript är ett jävla språk. Man får göra precis vad som helst i det. Det är en del som tycker det är jättebra, eftersom då kan man göra väldigt fula lösningar. Va? Så finns det de som jag då, som inte tycker om sånt där, som tycker om fina lösningar. Och för att de ska bli fina och bra då, när ni sitter och skriver koden, så får ni lite hjälp då. Då har vi 2 verktyg till hjälp då. JSHint respektive JSCS. Som hintar om att aha, det där var ingen bra konstruktion. Ja, klammerparentesen ska sitta där. Den ska inte sitta där. Sådana saker får vi hjälp med JSHint och JSCS som man också ska se till att installera. Det finns guider hur ni bär er åt för att göra de här sakerna. Men nu sitter ni här och jobbar med övningsuppgifterna då. Så är ni färdig med en uppgift. Hur vet ni att ni är färdig med uppgiften då? Ja, de är ju inte obligatoriska de här och vi har inte lust att gå igenom, om det nu är 120, 116 var ni väl som var registrerade på kursen precis innan här. Vi har inte lust att gå igenom 116 gånger 30 övningsuppgifter. Det är därför som det finns tester till alla uppgifterna. Så att när ni kör testerna så kan ni se att de testar grönt. Och testar de grönt då kan ni anta att ni har i alla fall löst problemet, uppgiften, så som testen vill då. Och testerna måste köras på något sätt och det är det som jag använder mocka till. Så mocka det, tester det. Det måste ni också på något sätt installera. Finns guider för det, ja. Så det är det som är själva utvecklingsmiljön. Kommer man att få lära sig hur man använder GitHub eller ska man ta det på egen hand? Jag sa ju här inledningsvis att jag kan inte lära er någonting utan ni är tvungna att lära er själva så gör det på egen hand då. Jag kommer demonstrera det kanske på jag får väl lov att göra det på föreläsningen hur man kan jobba med det. Det kommer finnas lite guider hur man jobbar vidare på det. Men vår erfarenhet från förra året är att det är lite struligt den första veckan sådär. Nu har jag ändrat upplägget lite på övningsuppgifterna så förhoppningsvis kommer det struligt att minimeras. Men hur som helst det kommer att bli strul i alla fall va. Men det finns guider för det här hur man lär sig det här på egen hand. Jag menar, det finns faktiskt ett företag, eller ja, de är väl en organisation som heter GitHub som har skapat allt det här. De har skrivit jättebra dokumentation runt omkring det här, hur man kommer igång med GitHub och allt sådär. Så därför har inte jag gjort det. Utan då kan man gå till GitHub och läsa igenom det där. Och jag läser inte högt utan man får läsa själv. Så på egen hand var det va. Det passar väl bra att sluta med det här då. Så okej, kursledningen här då. Jan Jakob, ja, det här har inte de sett. Nu står jag och lovar massa saker som inte de vet om. Så nu sitter de där inne i det andra rummet och är lite bleka.
Har du problem då? Det är bara fråga på. Jag menar, det är ju nu som vi har tid avsatt för er, va? Vi är schemalagda på det. Vi har ingen annan kurs som vi behöver köra kanske, va? Utan, men nästa period då är vi fullt uppbokade med definitivt med andra kurser och ni också. Så det är nu ni ska ta och jobba som attan i den här kursen på halvfart under 9 veckor. Och vi vill ju så gärna att det lyckas, va? Och springer man in i väggen på något sätt sånt där, då ska man ju inte vänta 4-5 veckor och tala om att jag har så svårt med den här första övningsuppgiften Hello World. Då är det kört. Det kommer man att fråga den första veckan eller kanske möjligtvis inledningsvis på den andra veckan. Så fråga, utnyttja kursledningen. Använd handledningstillfällena för Guds skull. Se till att kom på dem. För då sitter vi 4 stycken och bara väntar på frågor. Och jag tycker det är rätt så roligt att svara på frågor också då, va? Och ju tidigare vi kan identifiera att man har något problem av något slag, vad det nu kan det vara för något, desto enklare blir det att komma till rätta med det. Och desto snabbare, enklare blir det för att hålla kusttakten. Varför är det här viktigt då? Jag vill inte få skäll av min chef att det är så dålig genomströmning som det var förra året där bara hälften av klarade sig. Enligt den officiella mätningen då. Sen att det var en massa som gjorde avbrott bara för att de har kommit in på andra utbildningar och sånt där. Det bryr oss inte om, men tar vi bort dem så var det 90% som klarade sig. Men av alla registrerade så var det bara 50%, knappt 50% som klarade sig. Så har ni planer på att fortsätta studierna inom program som ni har valt här, så då är det rätt bra att lägga ner den tiden som behövs här, 20 timmar i veckan. Skulle jag egentligen ha hunnit gå igenom lite på kursens webbplats också. Men det har jag inte hunnit. Ja, ska vi se nu. Nej. Ja. Men här finns det de resurserna som ni kommer behöva. Och det som är nytt för i år, det är sättet som vi har valt att presentera en stor del av informationen. Vi har flyttat dem egentligen ifrån CoursePress till det som vi kallar kursbok då. Grundläggande programmering. Det här är på en tjänst som heter Gitbook som vi har tagit. Man kan plocka ner den som en PDF eller till sin e-läsare eller vad det nu är för någonting. Man kan ta läsaren direkt här i också genom att klicka på read här. Och här finns då guiderna, här finns övningsuppgifterna, här finns examinationsuppgifterna. Allt material är inte färdigt. Så det kommer till komma ett gäng till övningsuppgifter och den andra examinationsuppgiften kommer att skrivas om i förhållande till förra året. Men det är först om 7 veckor som den kommer att gå, den examinationen, så jag har några veckor på mig att skriva den där, va? Eller skriva om den. Men här hittar ni hur ni bär er åt till exempel för att fixa ett eget GitHub-konto. För det är viktigt det här med ett GitHub-konto. För annars så kan vi inte kommunicera kod mellan varandra. Sen när man väl har gjort det där, då ska man ju se till så att vi får reda på ett kontonamn på GitHub. Så att vi kan knyta det till ett användarnamn som ni fått här av universitetet. Va? Och sen var det ju det här med programvarorna då. Och då har ju Johan gjort några demonstrationer. Så kika igenom dem där. Så då finns någon liten kort introduktion här beträffande utvecklingsmiljön. Och sen så finns det beskrivet lite om versionshantering med Git. Applikationsmiljön som vi använder oss av, nämligen Node.js. Och sen så utvecklingsmiljön WebStorm dessutom. Sen finns det då lite specifikt då hur man kommer igång med det här med GitHub. Och de här containrarna för kod som finns på GitHub som heter då Repron, eller repositorium, repo kort. Så det är bara att följa det till punkt och pricka då, så ska det förhoppningsvis gå bra med den saken. Så under guider, där hittar ni då mycket information som hjälper er att komma igång att arbeta aktivt med de resurserna som finns i kursen i form av övningsuppgifterna.
På det viset som ni jobbar med övningsuppgifterna, ungefär på samma sätt kommer ni att jobba med examinationsuppgifterna dessutom. Övningsuppgifter, ja. Jag har hunnit flytta över en del av alla som finns här nu då till den första delen. Den andra och tredje delen har jag inte gjort någonting vid än. Men övningsuppgifterna, de finns ju på olika nivåer. A, B och C-nivå. Där C-nivån är den svåraste. För jag menar, ni är en rätt så spretig samling här. Okej, ni är förhoppningsvis hyfsat intresserade av programmering. För annars skulle ni inte sitta här, va? Men ni har kanske lite olika bakgrund. En del av er har kanske suttit och kodat rätt så mycket. Medan andra har inte skrivit en rad kod i sitt liv, va? Jag menar, ska vi tvinga de här som kanske har 10 års arbetslivserfarenhet att skriva en ny Hello World-program? Jag tror inte det är så bra approach till det hela. Den kan vara bra såklart att göra i vilket fall som helst eftersom den introducerar utvecklingsmiljön och allting sånt här. Så den är smart att göra för alla. Men alltså, enkel additioner, futtiga funktioner och sådana här saker. Men då är det roligare med kulramen och Hashard-tal kanske. Som är svårare uppgifter. De tar upp samma teori egentligen och samma grejer som man behöver veta om saker och ting i JavaScript men på en högre nivå, pang med en gång. Va? Men förhoppningsvis så ska ni uppleva som en nybörjare att det finns en viss progression i det här. Nämligen jag börjar med Hello World och så slutar jag med den där sista uppgiften där och det gänget som är däremellan. Ni själva bestämmer vad ni vill göra. Jag kommer inte att kolla om ni har gjort övningsuppgifterna. Det gör jag indirekt när jag, Johan, John och Jakob examinerar er. Examinationsuppgifterna. Ja, det är 3 stycken och där hittar ni dem också. Nämligen beskrivande statistik. Och sen den där som jag inte har skrivit. Konvertering av HTML till Jade. Och sen 21. Så de viktigaste delarna finns här, nämligen examinationsuppgifterna. Sen så ska det tillkomma ett gäng övningsuppgifter till. Och allt det här. Ska vi börja med så småningom imorgon. Den här veckan så är det alltså föreläsning på tisdag 1-15 och torsdag så är det 10-12. Och sen så har vi ett handledningspass på en timme 9-10. Och läste ni kursen förra året? Ja, det är 3 stycken som jag vet har gjort. Gjorde det i alla fall för oss så kan ni konstatera att vi har minskat ner på de schemalagda handledningstillfällena eftersom det är så få som utnyttjar dem. Men vi är väl flexibla så är det som så att det blir alldeles för mycket frågor. Om vi inte är med saker och ting så kan ju John ta några timmar till med handledning kanske eller någon annan, vem vet. Men det är så som det ser ut den här veckan och den är lite speciell. I regel ser det annars ut så här på veckorna, nämligen föreläsning tisdag eftermiddag. Och sen så, eller efter lunch och sen så precis innan lunch på torsdagar så är det handledning. Så ser det i regel ut. Och imorgon så blir det då första föreläsningen på kursen. Väl mött då. Tack för idag.